Efter allt jävla coronamög är det äntligen dags för vår Felix recenserar-turné. Biljetter till den går att köpa på montefiantonbiljetter.se. Vi kommer komma till 15 olika städer och premiärvisa flera nya recensioner där vi tar oss an våra tittares egna filmer. Dessutom kommer vi ha Q&A med publiken och fanträff efter varje visning. Så köp en biljett på montefiantonbiljetter.se så ses vi på turnén. Hej och välkomna till den sista unboxing-videon någonsin. Japp, du hörde rätt. Det här är den sista unboxing-videon någonsin. Dels för att vi snart inte har plats för fler grejer och dels för att det tar så lång tid att redigera de här videorna, tid som vi gärna lägger på annat. Med det sagt så går det fortfarande att skicka in saker till postboxen, men vi kommer att öppna det off-camera, så det kommer inte bli fler videos där vi öppnar det så här. Det enda undantaget som skulle kunna ske är efter turnén i år, ifall vi har fått många presenter av er tittare, så kanske det släpps en separat video där vi går igenom dem. Men det blir inte riktigt som en sån här traditionsenlig unboxing-video. Men i alla fall, här är den sista unboxing-videon någonsin. Och vi har sett till så den är riktigt jävla fet. Det är två stycken unboxings ihopsatta i en. Den ena spelades in typ 2020. Och den andra spelades in i julas. Så det är väldigt stort utrymme mellan dem. Men vi tänkte det var bättre att sätta ihop dem till en enda riktigt fet sista video. Så bara sätt er ner, drick någon riktigt gott och fucking njut. Hallå! Hallå. Och välkomna till en unboxing-video. Mm. Vi har fått in en jävla massa mög alltså. Yeah. 90% av det är från Marcus Westman. Men nu ska vi... Shoutout Marcus Westman. Tack för julkortet du fick nu. Ja, det var ett tag sedan vi öppnade. Ja. Så att, båda är från Marcus Westman. Så detta kommer vara Marcus Westman-videon alltså. Ja, det verkar så. Här är ett till brev från Marcus Westman. Åh, ja. Här är ett till. Och här är ett till. Och här är ett till. 90%. Så att wow. Det är en grym video alltså. Ja, vi har ju som sagt ett stort jävla berg med skit att gå igenom. Ja, jag ska hämta soppåsar direkt alltså. Så du kan slänga det. Här kan vi lägga allt vi får. Alla paketen. Precis. Så rätt ner. Det är så obra. Första paketet från Marcus Westman. Ja, Lilla Troget. Den här filmen hittade jag på en affär som heter Skattkistan. Det är daterat här brevet. Skrivet 23/10/2019. Så det var ett tag sedan. Ja, men tack för filmen. Ja, tack. Bye. Nästa från Marcus Westman. Marcus Westman. Det är spännande att se vilka som inte är på Marcus Westman. Ja, kommer kunna räkna dem på en hand alltså. Captain Sabeltand. Ett spel från 3 år. Det var länge sedan vi var 3 år. Ja. Både Marcus Westman tänkte på den här veckan. Ah. Allt flyter. Det är en lögn. Stenar flyter. Nej. Superhjältejul. Ett brev också, kan det vara, från Marcus Westman. Alltså att ingen har gjort Marcus Westman fanart än. Jag är ju fan besviken på han. Det är ju en lika stor del av Montefianten som vi är. Precis. Tjenare grabbar. Här kommer jag med 3 ordvitsar. Inte orättvisor som jag först läste. Här är 3 ordvitsor som jag vill att vi ska stoppa. Ja. Vad är likheten mellan en trädgårdsslang och Jonas Gardell? Båda sprutar vätska på torra mark. Jo, okej, torra mark. Vilket är världens... Nej, det var det. Okej. Ja, ja. Vilket är världens farligaste öl enligt Folkhälsomyndigheten? Corona, såklart. I vilken stad i Mellanöstern får invånarna köra hur fort som fasen? Gaza, såklart. Hoppas att ni gillade mina skämt. Ja, de var grymma. Jaja. Det enda inte Marcus Westman hittills. Nej. Men där är några. Jag kollar snabbt här nu och jag ser inte någon. Nej. Som ja, inte men, är Marcus Westman hittills. Jag har sett några. King Kong Lives. Här får ni den sämsta King Kong-filmen någonsin. De har också försökt få den till att likna så här Peter Jacksons King Kong. Omslaget den lite grann. Så detta är sån alltså, remarketing av en gammal film liksom. Det kan... Efter att den kom ut. Precis, det kan det vara. Ja. Nämen, vet du vad? Vadå? Det är från Marcus Westman. Nämen? Marcus Westmans julfavoriter har vi här. Eww. Här får ni en CD-skiva som jag har bränt till er. Tack så mycket. Men ännu mer intressant tycker jag. Det är det här Enjoy Bowling Birsta. Han har skrivit ut sina bowlingresultat där va? Marcus han fick 116 poäng. Nej okej, det är bara Marcus bara.
Ja, ah, jävlar vad han har kört alltså. Han är rätt bra på bowlingen nu alltså. Ja, från 2017. Så han sparat länge. Det var när han slog sitt rekord sen. Så det okay. Jag kan lika gärna skicka. Skicka den här skiten. Tack för den. Yeah. Får vi ta och lyssna på till nästa jul va? Precis, försöka slå ditt bowlingrekord sen också. Ja, det är ju ännu viktigt. Nu kör vi då. Jag tror det här är Marcus Westman också. Du tror det? Ja, jag har en liten... En liten känning på det. Precis. De säger att jag är synsk. Jag kan så här, förutse när det är ett Marcus Westman-brev. Det står ju inte Marcus Westman på dem. Nej. Vi har ju blivit så bra på att känna igen hans handstil nu. Ja. Ifall ett brott sker och de behöver tyda liksom, se ifall det är Marcus Westmans handstil. Ja. Då är vi där. Det är en till skiva. Uff, du! Vad är detta? Det här är uppföljaren vi alla har väntat på. What? Westmans favoriter 2. Vi får ta en liten lyssningssession sen. Ja. Här kommer jag med en uppföljare till skivan som jag brände till er för ett tag sedan. Dessutom kommer ni bli överraskade över vad jag valde för låt som spelas först. Jävlar vad han teasar. Mm-hmm. Ja, men det blir spännande. Vi får lyssna på den sen. Okej, här har vi då Marcus Westman. Hej, Marcus Westman här. Jag har en fråga. Vilken är den absolut sämsta Disney-uppföljaren enligt er? Ops! Lejonkungen 2 gills inte, för det är enligt mig en jävligt bra film. Askungen 3 är rätt kass. När de börjar komma upp i 3, det är då, ja. Då är det inte mycket bra kvar. Alltså. Jag har dålig koll på Disney-uppföljarna ändå, alltså, måste jag säga. Och det är ju lite för att jag valt att ha dålig koll på dem, för att de verkar hemska allihopa. Precis. Då har vi ett till Marcus Westman-brev. Du behöver inte säga sånt. Nej, precis. Goes without saying. Även sen när det kommer andra brev som inte är från Marcus Westman, då är de också från Marcus Westman. Vi har ju bara ett fan. Det är Marcus Westman. Precis. Ja, du. Så vi har blivit treated to some good shit här. Så det här är en karta. Det är en turistkarta över Härnösand. Jag som alltid velat åka. Ja. Yeah. Och Kramfors. Pelles pizza. Ja, det låter grymt. Ådalens veteranbilmuseum. Finns mycket, mycket härligt att hämta i Härnösand. Alltså. Subway har de också. Härnösand är ju känt för att ha det bästa Subway. Va? Det slutar dock inte där. Här är en uppsjö av kartor över olika ställen. Härnösand, en karta från 2019. Den här var från 2017. Så det här är en lite mer uppdaterad version av Härnösand-kartan. Sen har vi då Strömsund. En karta från 2013-2014. Lite äldre. Lite mer vintage. Mm. Känner att du kunde kanske skickat en lite nyare där. Men tack ändå. Tack ändå. Välkommen till Sollefteåortens fiskevårdsområde. En fiskekarta i Sollefteå. Vi kan ta det på turné, va? Ja, vi tar en fisketur i Sollefteå. Vi har ju kartan nu. Ja. Dock, när är den här kartan ifrån? 2005. Ja, men det kanske ser likadant ut fortfarande. Har ju fisken stuckit redan liksom. Det står så här var varenda fisk finns. Oh ja, nej, den var 2005, den var där. Lite anteckningar på den. Oh, det här är ju faktiskt kan vara användbart. Stora Aspön, anteckning, öring och röding. Sen har vi Sollefteå parkkanal, abborre. Finns det där? Kramfors 2019, Höga kusten 2019 och ett brev. Nu ska vi få förklaringen varför vi fick en massa kartor. Okej. Hej Montefianton. Jag älskar geografi. Därför har jag en massa kartor hemma hos mig. Men nu har jag bestämt mig att ge er några exemplar av alla kartor jag har. Kanske bra att ha ifall ni ska ut på turné. Det är mycket sant. Tack så mycket Marcus Westman. Speciellt den här fiskekartan med de här anteckningarna så vi vet var det finns abborre, röding och ja, det var någon till fisk. Här har vi då nästa Marcus Westman. Snart känner jag att Marcus Westman har nått sin kvot. Det får säga. Ja, det nu får du låta de andra skicka in oss. Det är en liten bok som Marcus Westman har gjort. Tjenare Montefianton. Jag älskar att fota väderbilder. Och dessutom brukar jag mejla in mina bilder till TV4 i programmet Efter 5. Två av bilderna i boken har faktiskt visats under det programmet. Hoppas att ni gillar boken som jag skickade. Ha det bra, Marcus Westman. Klarblå himmel här va? Och här har vi ju vattendraget där ja. Trappa. Oh, ankor. Ja, mycket fint i denna. Tack så mycket Marcus Westman. Okej, tittare. Kan ni gissa vad nästa brev är?
Det är ett Marcus Westman-brev. Jag tänkte att nu var det... Nu kanske det var slut. Nu var kanske det var slut, men nej. Det är vältejpat också. Marcus Westman är ju vida känd för sin tejpteknik. Mm. Det är Sune Bestman. Ska vi se, här får vi... Ja, det är Marcus Westman här igen då. Mm. Tjena grabbar, här har ni en film som jag rekommenderar till en dålig filmkväll. Den heter King Kong Escapes och är från Japan. Där är en liten lapp tejpad för här. Ta bort lappen så får ni se hur King Kong ser ut. Fasansfull ut. Wow. Ja, jag förstår varför du skickar den här. What the fuck? Hej, kan Felix... Vänta, är detta? Vänta. Vad är det? Det här är inte Marcus Westman. Har någon annan skickat? Alltså då, det är bara... Du får slänga då. Nej men okej, det här är inte från Marcus Westman. Första... Mm. Combo breaker. Mm. Kan Felix snälla recensera De utvalda? Det är en jättekort miniserie för ungdomar som påstås vara en thriller. Bland annat är Amy Diamond med. Med vänlig hälsning, inte Marcus Westman. Vi kommer att säga det alla gånger. Vi säger inte namnet på någon av de andra. Utan det är bara inte Marcus Westman. Jaha. Nej, med vänlig hälsning, Billy. Jag har faktiskt aldrig sett de här, de utvalda. Men det låter ju lovande om så att Amy Diamond är med i den. Då var vi tillbaka. Nice. Där vi är trygga igen. Marcus Westman. Ja. Får ha någon sån, när han skickar sitt tusende brev. Jag tror vi har passerat den här. Ja. Vi får börja skicka brev till honom. Så får han köra egna anbud. Ja, jo. Fan, vi får börja skicka brev till honom. 400 brev från Montefiore. Marcus Westman är ju bra på att komma på ett kreativa nya sätt att skicka brev på. Alltså? Så att nu har han skickat ett brev i ett brev. Kommer ett brev inuti det här brevet sen också? Ja. Ops, innehåller 100% mög. Mm. Vänta lite. Jag såg vad det var. Oj, oj, oj. I'm intrigued. Atlantis 3. Mm. Till PlayStation 2. Felix och Basse var oförsiktig. Så tyvärr måste de spela det här spelet. Tack så mycket Marcus Westman. Det kommer vi definitivt att köra. Kom och breaker igen du. Utan inte heller Marcus Westman. Nej! Fan är det här? Alltså alla ni som inte är Marcus Westman. Sluta skicka in grejer till oss. Eller skriva det från Marcus Westman. Precis. Annars kommer vi inte öppna det. Ja. Jobbigt tejpad också. Det är ju inte Marcus Westman-kvalitet på dem. Nej, så här det. Efter 400 brev så kan han om man gör det här. Ja, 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 ja. Ett USB där det står av gen. Det går att se på YouTube. Ja. Annars. Har ni hört höra som YouTube eller? Vi bara ser vad det är på den. Virus på hela datan här. Lär vad. The Haunted Barn, mina egna actionfilmer 2001. Tack för dem. Tack så mycket. Okej, nu är det Marcus Westman här igen. Mackeby! Mm-hmm. Glad påsk, Montefianton. Här kommer jag med några frågor. Vad var orsaken till att SVT tog bort era klassen-videor? De var dryga. Jävla tunta var de. Det är en lång historia, men vi har väl gjort minst en video om bara det. Så vi kan länka till. Stort paket från Marcus Westman. De bästa dagarna är när man får ett stort Marcus Westman-paket. Vilken är din Marcus Westman då? Precis. Här får ni världens sämsta tecknade film. Dingo Pictures version av Anastasia. Vänta, va? Vänta, Anastasia. Stopp. Nu jävla snackar vi. What the f... Det där är ju... Det är fan det. Det där är Dingo Pictures. Ja. Det där är Dingo Pictures-film vi har missat. Den förlorade Dingo Pictures-filmen. Alltså jag sov ändå gott om nätterna. Mm. I tron om att det inte fanns fler Dingo Pictures. Vi trodde vi var färdiga. Ja. Men icke. Tack som fan för det, ja. Marcus Westman. Ni får även en serietidning som jag har haft ända sedan 10-årsåldern. Digimon-tidningen. Uh-huh. Marcus Westmans exemplar också. Ja. Fan är detta? Nej. Här står ju inte Marcus Westman. Nej, släng det. Emilia. Ja, bara där. Du heter inte Marcus Westman. Tack som fan Emilia, men ja, nej tack. Vi går vidare på nästa. Ja. Vi kan vara snälla. Yeah. Guldbaggebelönad dom över död man av Jan Troell också. Han är sån som gör filmer ju. Felix och Basse, jag vet att ni är jättetrötta på dåliga svenska filmer, men ni måste se den här. Shit. Kalkonfaktorn var så hög att jag inte ens mäktade se halva. Om ni recenserar den kan ni dessutom kalla det för dom över död film.
Ni gör så mycket bra saker, tack. Allt gott, Emilia. Yeah. Tack så mycket. Jag hör inte heller Marcus Bestman. Nej, men... Här ifrån Henry. Vad fan, Henry? Varför ska alla töntar som inte är Marcus Bestman skicka in saker? Ja. Ja, upp till bevis nu, Henry. Ja, han börjar ändå bra här. Okay. Tjena, grabbar. Uff, det är okay. En Marcus Westman-hälsning där. Liksom. Ja. Ja, men du är om par med Marcus Westman, ja. Så det är okej. Okay. Vi heter Emily 20 och Henry 18. Konstig efternamn där, men okej. Vi har följt er över 4 år. Tycker ni gör ett fantastiskt jobb. Vi var så Dingos Inferno i Örebro i somras. Och jag var den kille som frågade om en recension av filmen Bomsalva. Som ni nu har fått skickad, tyvärr. Ooh. Allt det här är också skrivet på skrivmaskin. Man ser det särskilt där på att färgen byts lite här var. Det är ett längre brev, va? Men kontentan är, recensera den, helt enkelt. Den ser ju intressant ut också. Dynamit i berget, åska i luften. Hur fan ramlar jag här? Snygg Sean Banan-referens där. Uh-huh. Ja, så du kan göra Sean Banan-fanart, men vi får inget. Och Marcus Westman får ingen fanart. Vi vill se mer Marcus Westman-fanart. Det är ju det, utan Marcus Westman. Inga unboxing-videos. Alltså det här hade varit hälften så många. Wow, we are what the alltså. Fuck? Va? Vänta, va? Här är pengarna från en knarkdeal jag nyss gjorde. Den här är ju typ såhär toapappers. Gratis. 1000 bilder och 500 foton för din PC. Det är typ klippbart. Ja. Ops. Innehåller ljud. Det är bilder. Ja. Men ops. Innehåller ops. Ljud. Titta. Men det är tur de skriver det, så man inte får en chock när man sätter i skivan liksom. Ah. Va? Den innehåller ljud? Ja, jag var beredd på ljudet nu bara så. Ja. Såklart ligger Age of Empires redan i. Ja. Vad fan tror du? Vad tror du? Välkommen till din PC-guide. Starta presentationen. Välkommen till din PC-guide. What the fuck? Ett enkelt och roligt sätt att steg för steg få ut mer om din PC. Vill du också? Vad har det här med bilder att göra? Redigera din egen videofilm eller dina egna bilder direkt på skärmen. Oj, varför inte blev det? Det här är ju bara en reklamfilm för andra skivor. Ja. Är vi klara med det? Jag tror vi är klara med det. Om man nu kan stänga av. Det går inte att stänga av. Vi har nu själv. Dra ut sladden bara. Det finns mycket att lära sig. Alltså. Då har vi klippat bilderna. 500 sådana bilder. Nej, 1000. Ja, 1000 sådana bilder. Och 500 foton. På 700 megabyte också. De kan trolla idag. Ja, det kan de alltså. Här har vi, du vet de här Billys pizza bandanas. Alltså, här är det de här små ostarna. Tack för den. Ja. Det är så som att man ska använda det som bandage, typ. Och du får en skallfraktur. Ta fram din Baby Bell bandana. Ja. Och vem är han näst? Jo, Marcus fucking Westman. Det är ett brev. Hej grabbar, jag har 2 frågor. 1. Ifall ni träffar på Jocke och Jonas fuskbyggare Jus, hade ni både kidnappat och fört honom till Jocke och Jonas hus? Nej, jag hade nog inte gjort något av det alltså. Jag hade anlitat honom till att bygga på mitt hem. Han verkar ju vara bra ändå alltså. Yeah. Vilken är eran favoritfilm av Ingmar Bergman? Jag ska vara helt ärlig, jag har inte sett så många Ingmar Bergman-filmer. Så jag känner mig inte riktigt kvalificerad att säga vilken som är min favorit, för jag har sett så få av dem. Jag tror jag har sett 0. Mm. Och av dem så var Sjunde Insikt bäst. Här har vi då 1000 kronors frågan. Yeah. Vem är det som är avsändaren, Basse? Kan det vara Marcus Westman? Ja, då du klarar det! Ja, men titta! Här står hans adress också. Mm. Ska vi skicka 300 brev? Han som har skickat så många till oss, han förtjänar att få lite brev tillbaka också. Precis. Maskens återkomst. Aha. Okej, ska vi ta en lite mer spännande grej här? Mm. Fast nu kan vi inte se handstilen, så det kan fortfarande vara Marcus Westman. Mm. Här är någon som tror de är jävligt roliga igen. Det här är, alltså, ja, nu kan vi se vad det är. Behåll kontrollen med Tena Män. Tack för din beställning av Tena Män gratisprov. Ännu en person. Paketet som ska vara typ ett grafikkort eller någonting. Ja, yeah, jag tänkte det. Här är den nya GeForce. Och så vad är det? Tena Män. Vuxenblöjor Active Fit. Så man kan vara igång och göra grejer av denna. Och vet du det sjuka, vet du vad?
Här är varsin bas. Urinläckage hos män är vanligt. En av fyra män över 40. redan där är vi ju inte rätt målgrupp, men okej. Upplever urinläckage i varierande grad. Vi skickar här beställda provprodukter på Tena Män. En vanlig anledning till vattenkastningsbesvär är förstorad prostata, vilket är helt naturligt. Det är bra att de så här, det du går igenom är helt naturligt, det är ju inget konstigt. Bra, välskriven text av Tena där. Tack så mycket, ja, ska prova den ikväll va? Ja, fast det var ju active fit, så kan jag på mig den när jag tränar sen då. Jag brukar alltid pissa på mig när jag tränar, det är ett stort problem. Bara vid tanken på att träna liksom. Bara nej, det är bäst att pissa på mig så jag slipper. Här har vi då en roman av Marcus Westman. Det är en lång text. Nu ska ni höra någonting vedervärdigt jag någonsin varit med om. I augusti förra året så var jag i Turkiet på semester tillsammans med omsorgen från både Sollefteå och Kramfors kommun. En dag besökte vi marknadsplatsen i Maravsat. Där fanns det klädbutiker och när vi besökte en av butikerna så kom det en manlig personal och frågade om jag hade en stor kuk. Jag svarade inte utan jag skakade på huvudet och gick därifrån. Snuskigt men sant. Ifall ni har tänkt åka till Turkiet så kan jag rekommendera det hotellet vi bodde på. Nämligen Pesasos World. Så att ja. Ja. Sjukt alltså. Ja, men det var ju en spännande historia. Här har vi då en slogan tror jag som Marcus Westman har skrivit. Alltså? Barbie suger kuk. Den kan man nästan sälja till de som gör Barbie-filmerna. Mm. Vill ni använda denna? Mm. Vi går vidare. Ett brev. Inte Marcus Westman. Ja, men det är för jävligt. Här är någon som har en helt annan handstil. Det de borde lära ut i skolorna är ju hur man skriver exakt som Marcus Westman så att man kan skicka till oss utan att skämmas. Precis. Så jag kan ju se vad det är i den här redan. Det här lär de ju göra på posten ibland. Ja. Håller upp det mot ett ljus. Bara, kan jag se vad det står? Ja. Jaha, ja. Nu är det Marcus Westman som skickat igen. De på posten var också känna igen Marcus Westmans handstil. Ja. Bara, jaha, nu har Marcus Westman skickat igen. Ja. Här är någon som har använt Tippex. Oj, oj, oj. Upptäckte nyligen er kanal och tycker att ni håller på med bara skit. Det här är då skrivet ovanpå Tippex. Okay. Så det har stått någonting annat här innan. Mm-hmm. Och det som står, Felix låtskrivning / mixning är on point. Det är då det som står ovanpå Tippexen. Mm. Så det tänker jag, vad stod under Tippexen? Fan, Felix suger en dåse på. Eller vänta, nej, det var lite elakt. Vad brukar han använda för utrustning? Särskilt nyfiken på DAWen och micka. Den micken som jag brukar använda är en sån här, som jag har här. Mm. Det är en Shure SM7B. Jag var tvungen att läsa om jag visste det. Men, och DAWet jag använder, eller jag använder två DAWs, det är Cubase och Ableton. Vad är DAW? Digital Audio Workstation. Nu vet jag inte vad som stod under Tippexen, va? Men tack så mycket ändå. Och här är också en till som står ovanpå Tippex. Har förresten bingeat Mystikhörnan. Så där tänker jag innan det stod bara, jag har inte sett ett enda avsnitt av Mystikhörnan. Jag har förresten bingeat Mystikhörnan under påsken. Så ni får också en liten fanart här. Jo. Tack och hej, Johanna W. Okej, okay, det är en bild på Morgan. Och så står det, är de här seriernas på riktigt? Tack så jättemycket för det brevet. Då, alltså, jag kör denna. När får jag det? Jag gör det. Här har vi då en jävla massa filmer. Och här är en påse man kan slänga skräp i. Det var ju nästan det bästa med hela. Ja, det kanske faktiskt var det bästa med hela. Peter och Ulven Island Princess. Vilken double feature det var alltså. Ja, jo. Vilken filmkväll. Här har vi omslaget till Peter och Ulven. Det ser ut, vänta, lite. Vänta. Nej, nu känner du igen den här typen av omslag? Dingo Pictures. Här är en till. Winky, den lilla björn, dansk. Det här är också samma som Dingo Pictures det brukar vara. Nästa där, Felix. Nästa. Djurens konung 2. Basse, I have some bad news. Vet du vad? Alltså. Allt det här är nya.
Allt det här är, detta är fler Dingo Pictures, allt detta. Det här är också Dingo Pictures. Dansk tal dock. Det här. Den artiga katten. Detta är Dingo Pictures. Det tar inte slut. Det här, det är mer Dingo Pictures här. Här har vi prinsen av vänta, Egypten. Svensk tal. What? Ah, Dingo sin fan mot två. Jag trodde vi var färdiga. Det tar inte slut här. Här är en till Dingo Pictures. Anastasia igen. Här är någon som verkligen bara, hur ska jag jävlas med Monty Phantom på värsta sätt? Jag skickar alla de inte har gjort än. Okej, här kanske. Nej, det här är också Dingo Pictures. Är det? Ja, detta är också Dingo Pictures. Det är den ju. Ja, alltså. En sag för musepolitiet. Det här är dock på danska. Det har bara tre stjärnor av fem. De var ändå, det var ändå fair. Ja, jag skulle dock säga att det är nog tre stjärnor av tio snarare. Alltså. Ja. De glada musikanter. Ja, det här var inte vad jag ville se idag. Alltså. Det här är jättemånga som vi inte har gjort än. Jag visste att det fanns fler, men jag trodde inte det fanns fler på svenska. För här är en här som faktiskt är på svenska. Jag kommer inte kunna sova gott i natt. Alltså. Jag ska bara gå på dass nu. Så vi kan... Ett paket som inte är från Marcus Westman. Här är San Monty Phantom och Psykakuten också. För detta är en gemensam present. Jag tycker nämligen om Midnight Let's Play lika mycket som Game Time. Och vill därför bidra till båda dessa serier med de här spelen. Ha en riktigt bra dag. Hälsningar Frida Endertorp. Hugo i rymden. Hugo räddar julen. Mumintrollen. Krakels ABC. Gustav, läsning och uttal. Spännande grejer detta alltså. Spännande spel. Det jävlar ja. Excel byggmössa. Jäklar snackar vi. Det är två här till och med. Jäklar. Ja, där är din. Shit, tack. Det är också en sån bra färg va, som syns. Ja, precis. Varselfärg. Titta. Fan vad snyggt. Jävla kul. Fan vad det spänner. Ska trycka till hjärnan lite. Vänta. Drömjobbet i Rosemont Valley. Va? Det där är det tredje spelet i den serien. Den tredje vågen. Actionspel på svenska. Vänta, den tredje vågen, det är en Johan Falk-film. Har de gjort Johan Falk The Game? Ja, det verkar så. Ja, spännande. Johan Falk The Game. Alltså. Ja, verkligen. Va? Shit, det är Excel-bygg. Ja, vad är det tröja också? Eller är det Excel-bygg vuxenblöja då? Proffsens val. En riktig bygghandel. Shit, mannen. När vi kom på turné, va? Kom vi där och bara Excel-byggtröja och de här mössorna. Bara, inte spons. Vi bara älskar Excel-bygg. Kära psyk, Monty Phantom. Jag vill härmed tacka för alla filmer, serier och andra projekt ni gjort. Jag vill härmed överlämna två spel till er. Plus ett reklam från mitt bolag. Oof. Som ni säkert känner igen. Annars blir jag besviken på er. Äger Excel-bygg, jävlar. Ja, det står ju till och med vänlig hälsning, Excel-bygg. Det är ju fan Excel-bygg som har wicked. Ni är guld värda. Jag önskar er all lycka framöver. Detsamma. Tack så mycket Excel-bygg. Ja, jo. Ja. Nästa gång jag ska bygga någonting blir det fan Excel-bygg. Alltså. Mm. Det kommer aldrig hända, men jag menar... Okej, nu. Marcus Westman här. Tjena grabbar, jag har en fråga. Har ni sett filmen Breaking Surface? Nej, jag har inte sett den. Jag har sett reklam för den. Där det är typ så här två av skådespelarna bara... Breaking Surface, se den typ. Jag vet inte. Vad är detta? What? Först har vi då Lasse Majers detektivbyrå, Tågrånarnas hemlighet. Sen har vi då ett kvitto från Ica Quantum för filmen. Så den kan vi kanske kolla på vid något tillfälle. Sa Basse och gick till Quantum och lämnade tillbaka. Precis. Nej men titta. Ud. Göta kanal 3. Du hade inte behövt, verkligen. Du hade verkligen inte behövt. Alltså. Nej. Tjena grabbar, här kommer min favoritfilm. Nej. Den här filmen hittade jag på butiken Skattkistan. Och den kostade 25 kronor. Jävla ripoff. Jag ska gärna ta av den här. Titta av den. Jag tror det. Basse. Jag har till lärarna som... Till unboxing-videon. Om det går. Nej, det går inte. Det kan du glömma i. Kim Possible featuring Kalanka. Åh! Åh! Djungeljord 2. Tack så mycket. Det är min sista för idag. Usch. Massa tejp också. Nämen! Ja, det är ju, man vet ju också med hur tejppriserna är idag va? Ja. Så mycket tejp det är. Kostar en del. Här kommer en sjukt dålig film från Felicia. Jag köpte den här när jag var liten, klarade bara av 5 minuter av den. Och sen dess har jag aldrig tittat på den igen.
Och Basse, det ligger ett brisrecept i kuvertet. Ha det bäst, din gamla häst. Felicia. Och det var filmen. Den modiga lilla brödrosten. Den är fan sjuk alltså. Ja, jag har hört det. Jag har inte sett den själv. Ja, den är inte så lämplig för barn. Okay. Den är jävligt läskig typ. Jag hoppas att du vill använda receptet, Basse. Visande receptet för de andra. För den här får ni kanske inte se. Ett cyanidpiller. Jag kan läsa titeln. Ja. Kolmans senapskreps. Åh, nej. Det låter väldigt gott. Tar vi ett stort paket här då. Colin Nutley, gånger tre. Verkligen en sån som bara går direkt i sotbarnen. Jag har bara sett medicinen av dessa. Jag har så här övervägt och recenserat den flera gånger. Mm. Sen är det bara, ska jag orka? Ska jag orka ta mig igenom den här jävla skitfilmen? Den är så hemsk alltså. Sen har vi Svensson Svensson i nöd och lust. Nej, ja. Det är den. Det är den, ja. Har vi Elina som är så här fidad i himlen. Som om inte fanns. Jag är ju här jättestor på himlen men ingen vet att jag finns. Älskar, älskar inte. Kan mäta sig med vilken Top Gun som helst. Finns väl bara en Top Gun. Alltså vad? Kan mäta sig med vilken Top Gun som helst. Alltså va? Det var ju någon film som jag köpte på VHS på någon så här second hand butik för länge sedan. Mm. Där det stod från producenten som gjorde flygscenerna i Top Gun. Så det var liksom inte från producenten, alltså här, inte regissören till Top Gun, bara producenten som gjorde flygscenerna. Mia och Patrik är unga, kära och bekymmerslösa. De funderar på att gifta sig och kanske skaffa barn. Men istället köper de ett stridsflygplan. Nej, det står inte det. Och det hade varit mycket bättre. Ja, aldrig någonsin har talat om. Så den här är ändå lite intressant faktiskt. Mm. Lite intressant högen. Ja. Och du ligger ensam med den högen. Ja, det är inget som är lite intressant. Nej. Jo, är det fler vuxenblöjor? Det är Never Say Never Again, Sean Connery, James Bond. Shit. Den har grymma extra material. Ja, originaltrailern. Det är allt. Och de har skrivit med gigantiska bokstäver. Extra material! Nej, det är bara trailern. Sicket extra material. Devin har skickat den här. Hej Montefianton-gänget. Inom parentes, Felix och Basse. Så inte Johan då. Det var trevligt att träffa er under visningen av Dingos Inferno i Göteborg. Så inte Johan då alltså. Han var inte där. Nej, just det. Nej, så att det... Bra attention to detail där, Devin. Nu till frågan. Kommer ni att göra en dokumentär om skaparna bakom Dingo Pictures? Om vi får tag i dem? Ja. Ja. Om vi inte får tag i dem, tvek. Ja. Till sist vill jag tipsa er om Mäklarna. En riktig mögserie på SVT Play med Kjell Bergqvist i en av rollerna. Jag har sett ganska mycket av det. Ah. Det gick. Var det då? Nej, men det var något på tv i alla fall. Det var lite den känslan. Det är inga bra betyg alltså. Nej, det var på tv. Det var inget annat som gick då. Nej. Ja, tack så mycket Devin för brevet. Mm-hmm. Då går vi vidare till nästa som är inte Marcus Westman. Mm. Nu måste jag säga det va. Inget hat till Marcus Westman i kommentarerna. Nej. Det är ju tack vare honom som det ens blir några videos. Det hade bara varit fem andra brev. Precis, så inget hat till Marcus Westman. Sune Sportlov, PC CD-ROM-spel 1997. Aha. Med detta brev kommer ett PC-spel från 1997 vid namn Sune i fjällen. Har ni hört talas om det? Ja, vi har fått många exemplar. Som fellow elev från Tyringe skola, wow, ett år över Felix och Basse, är det alltid kul att se när ni gör lite lokala videos. Våra vägar har korsats förut, vill jag minnas. Basse i en mattetävling i Malmö, när vi åkte ner med matteläraren Nisse. Och Felix under hans tid som ypperligt fiolspelare i Tures ättlingar. Oh my god, det här. Jag tror jag vet vem det är som har skickat detta. Hoppas ni kan göra något bra av detta spel. Hade varit kul att se. Vänliga hälsningar, Theodor Rodin. Mm, det känner jag igen. Ja. Jävlar. Tack så mycket Theodor för att du skickade in detta. Och ja, shoutout till dig. Vi har träffat dig innan. Här har vi då nästa. Det här verkar vara ett USB-minne. Ja, det är alltid lite läskigt när folk skickar USB-minnen. Mm. För det känns som att det kommer vara en snafffilm på någon av dem. Antingen det eller något virusinfesterat. Precis, så att man är alltid lite tveksam till att sätta in dem. Mm. Men, den här är ju safe. Den för det står Bromölla kommun på den.
Då kan det inte vara något malware. Där finns i alla fall ett brev med som kan förklara vilket virus vi kommer få. Hej Basse, för ett tag sedan så ville jag skicka ett virus till dig, men du tog inte emot det. Så därför skickar jag det här USB-minnet istället. Sätt in det i datorn. Vad snällt. Ja. Så får du en keylogger som förstör ditt liv. Nej, okej. Okay. För ett bra tag sedan skickade jag några disketter med Amiga-spel på svenska till er. Jag har därför skickat med en Amiga. Nej, det var inte. Skickat med ett USB-minne som innehåller de spelen jag skickade på disketter innan. Samt andra filer som behövs för att spela dem. Ja, tack så jättemycket. Ja, nu när du har förklarat vad som finns i den så kan vi kanske lita på det. Nu är vi tillbaka på trygg mark igen. Marcus Westman. Här har vi dem. De corona-infesterade delikatorbollarna. Ja då, mannen. Tack så mycket, Marcus Westman. Ja, då har vi fikan färdig. Ja, det är tur att det är en obruten förpackning, va? Ja. I sådana här tider. Ja. Open here. Ja, försök att göra det. Hej, Montefianten. Jag heter Anton Kjellgren och är från Småland. Nej, fy fan. Skulle du, Felix, kunna såga Håkan Bråkan och Josef eftersom att ni har recenserat alla Sune-filmerna? Kanske. Vi får se alltså. Vi borde se den i alla fall. Ja, jo, den är värd att se, tror jag. Ja. Då har vi nästa. Du vet vad det är. Jag vet vad det är. Ni vet vad det är. När jag säger Marcus, säger ni Westman. Marcus! I alla fall. Reptilicus har vi fått. Det var någon som skrev, kanske var Marcus Westman, ja. Typ så här, den här danska sjuka filmen, monsterfilmen Reptilicus. Jag vet inte om den är dansk. Jag känner den. Jo, Danmarks egen pölse Godzilla. Okej. Okay. Ska vi se, här har vi, oh shit, här var det verkligen så här massmördartext skriven. Det var den här filmen som jag nämnde i den förra unboxingsvideon. Det är en dansk monsterfilm som inspirerades av originalalvornas fusionen är originalversionen av Godzilla från 1954. Ha det bra. Det var skrivet med jättestora bokstäver. Men all caps. Tack så mycket, Marcus Westman. Den verkar intressant. Och vet ni vad? Vi har fyra stycken kvar här. Kan ni gissa vem som har skickat alla fyra? Marcus Westman! Oj, oj, oj. Vi går då vidare till nästa Marcus Westman. Ja, men det är fan 80%. Ja, det är Marcus Westman, allting typ. Ja. Det är kul att du skickar så mycket, Marcus. Det är bara väldigt mycket att ta sig igenom. Jag vill se. En gåva från Marcus Westman. Jag skulle nästan säga att den här videon är en gåva av Marcus Westman. Älskade spion. Jo. Man. Kan man lägga till samlingen? Det här är dock lite mer extra material här, va? Regissörens och skådespelarnas kommentarer. Inside the spy who loved me. Designing. Alltså det här är ju bonusmaterial. Det här är faktiskt bonusmaterial. Och här har de skrivit extra material mindre än vad de gjorde på den andra. Där behöver du en plats till att punkta upp det ju. Varför du inte på den förra? Precis. Ginza 40 Golden Years. Den här har vi fått innan, tror jag. Mm. Fortfarande sett. Nej. Det är 72 minuter trailers. Så. Mm. Vad var detta, Felix? Jag har talat om den här filmen. Och varje gång som någon har sagt att den här filmen existerar. Mm. Så har jag tänkt, nej. Ni tänker på Mulan, The Kräftmeier version. Mm. Så jag bara, Dingo Pictures Mulan. Så det finns. Dingo Pictures Mulan. Svensk tal, kids only, exakta omslaget som Dingo Pictures har. Ansvaret är ja. Ska vi kolla? Vi måste kolla om det är om det är den. Tjenare, Montefianton. Här har ni den filmen som ni recenserade allra först. Ja, då är det den. Jag trodde det var för så jag har hört om typ så här. Hon kan inte recensera Dingo Pictures Mulan. Mm. Den finns inte. Nej. De har inte gjort den. Men då, vi vet inte riktigt än. Vi får se. Det är det vi hoppas i alla fall. Att det här bara är Kräftmajor-version. Precis. Fast jag misstänker att tittarna hoppas att Marcus Westman inte har kollat på denna och tror att det är den. Jag vet ju vad jag hoppas i alla fall. Ja. Det här är exakt. Det är ju en Dingo Pictures-meny. Det är exakt som Dingo Pictures-meny. Mm. Alltså, ska vi? jag är rädd för att starta den. Tänk så, är det Dingo Pictures? Alltså. Nej, det är Kräftmajor. Men med Dingo Pictures-meny. Ja. Det är Kräftmajor. Tack gode Gud för att det inte finns
En Dingo Pictures Mulan. Jag trodde, alltså när jag öppnade den, jag tänkte det är omöjliga har skett. Ja. Men det hade inte skett, jag kan pusta ut. Då kanske det är så att vissa av dem vi fick fram innan som har sån här Dingo Pictures liknande omslag kanske inte är Dingo Pictures då. Nu skyndar vi. Får läsa den här riktigt snabbt för att batteriet håller på att ta slut nu, va? Marcus Westman. Tjena grabbar, jag har en fråga. Vad tycker ni om Jon Favreaus remake av Disney-filmerna Djungelboken och Lejonkungen? Själv älskar jag dem. Ha det bra, Marcus Westman, skrivet 1 maj 2020. Jag har faktiskt inte sett några av dem. Inte heller. Då går vi vidare till det sista paketet. Mm-hmm. Och vem är det då? Vi vet alla vem det är. Det är Marcus Westman såklart. Jag vill inte ens säga det längre. Nej. Snart blir detta The Marcus Westman Show. Alltså det är... Okej, det här är spännande. Det här är verkligen spännande. Det är typ en påse. Mjukt. Är det? Det är en påse i påsen. Det är en påse i påsen. Det är bara påsen. Det är en påse i påsen. Det är en påse i påsen. Alltså va? Och det är ett vanligt brev. Och det här måste jag verkligen få fram säkert. Då öppnar vi. Jag förstår inte riktigt varför du inte kunde skicka den här separat bara som ett vanligt brev. Men vi ska inte döma det. Vi får se vad det är. Oh, nu förstår jag kanske varför han var tvungen att skydda detta extra. Alltså. Alltså. Vad är det här? Det här är som man får... Jag håller på att svimma nu. Alltså. Vet du vad detta är? Alltså. Marcus Westmans sommarfavoriter. De är här! Ja, ja. Yes! Nu snackar vi. Denna skiva brände jag till mig själv för ett tag sedan. Nu har jag bestämt att jag ger den skivan till er. Passar ju bra nu när sommaren närmar sig. Ha det bra, Marcus Westman. Alltså vi har ju sommarfavoriter, vi har Marcus Westmans favoriter 2 och vi har Marcus Westmans julfavoriter. Så jävla mycket guld framför oss. Ja. Så att vi möblerar om lite här. Sen är det dags att lyssna igenom Marcus Westmans blandband han har skickat till oss, va? Mm-hmm. Eller blandskivor blir det, men ja. Westmans favoriter 2. Här har vi den. Är ni redo? Och nu blir det åka av alltså. Det kommer bli svårt att slå ettan, känner jag. Spår 1. Fan, känner jag igen den här? Tror jag har hört den här förut någonstans. Ja, någonstans alltså. Faktiskt så vi inte blir copyright-claimarna av buller. Så. Var inte den här med på ettan? Ja, den är så bra, den får mig igen. We are the world. Ja. Nu snackar vi. Oh. Ja, man minns ju det. Det blir ju världsfred efter den låten kom. Precis, det var den som stoppade allt alltså. Ja. Du har stepped up till tvåan alltså. Ja, verkligen. Never ending story. Ja, nu blästar vi. Ja. Vi går vidare till nästa. Marcus Westmans julfavoriter. Långt efter jul, vi vet. Och nu kommer screamer-biten här. Susan! Jag tycker det saknas en låt. Om du tar över kameran här. Det finns ju en jullåt. Som borde finnas på fler. Sån här. Okej, nu. Det här. Oh my god. Det är 20 olika... olika tonarter samtidigt. Kommer man inte i julstämning när man ser det ansiktet liksom? Ja. Vänta, sjöng hon juleljus brända hus? Var det? Det lät ju fan det. Ja, men den är grym. Den är grym. Varför tog du inte med den? Ja, vad fan var den, Marcus? Shit. Det är Sabatons egen. Nu är det ju. Nu är det jul igen. Åh, glöm inte. Vad är kriget? Ska vi gå vidare till... Den vill väl längtat efter mest alltså. Sommarfavoriter. Sommar, sommar, sommar. Också känt som filmsången till sommar i P1 då. Ja. Ja, det är ju sommar faktiskt. Fäll den tår direkt alltså. Ja, det går inte att hålla tillbaka den nu. Ja, det är ju den ju. Men nu håller jag den över liten. Ja.
Man ska ju faktiskt inte tro att det blir sommar om inte någon sätter fart. Man ska inte göra det. Jag kan ändå se Marcus Westman köra omkring i sin bil. Jag tänker att han har en bil. Blästa denna. Jag tänker om han som så här äkta raggare liksom. Ja, i sin feta bil. Kör runt med denna. Dunkar plåt till denna. Gått om skvätt. Det är så vackert. Ja, vi går vidare då. Fucking sommarkänsla, man. Jävlar. Ja. Ja, det är en år, ja. Ja. Känner man står där i hajarklacken, va? Mm-hmm. Bara, boom, boom. Höja sport. Höja sport. Nej, ja, det är fan sommar. Markoolio, va? Jaha. Markoolio. Största bluffen också. Han har inte gjort sin musik, Markoolio. Det är ju fan... Det är en riktig skandal, alltså. Ja. Markoolio, nästa låt du släpper måste vara i Markoolio EJ. Eller hur? Undrar om han ens har använt det programmet någonsin. Jag tror inte det. Jag sätter mitt namn på det. Ta den här checken, va? Han har bara spelat in den här lilla röstgrejen i början. Hej, jag som är Markoolio. Här är mitt program. Häromdagen så hade några av våra grannar, eller mina grannar, de hade en sån här grej... Hela dagen, där de körde Gissa låten. Du hörde den mitt. Alltså. Ja. Då sitter liksom, de som är alltså, längst upp dit, typ. Ja. Då hör man jättehögt hela dagen. Åh, oh, det är den låten ju. Spelar 5 sekunder, sen byter de igen. Det är ändå, då kan du vara med också lite. Ja, det är ju den ju. Det är ju den, hör inte det. Men de tänkte på grannarna. De får också vara med. Ja. De får också gissa. För grannsämjans skull liksom. Annars skulle de få såna arga, vet du det, brev hem till sig. Och fick inte ju vara med. Nej. På gissa låten tävlingen. Ja. Vänta. Vad är detta? Balsam Boys. Den som sa det, han kan vara det. Det är den låten, det är den. Balsam Boys. Mm. Jag kände där nådde jag min gräns. Ja. För vad jag stod ut med. Det var, alltså, det var ju grymma låtar annars, va? Det var ju fram till Balsam Boys. Så var ja, liksom, den var ingen höjd alltså. Den som sa det, han kan vara det. Man blir bara glad när man har det. Ja, alltså man blir lycklig. Ja. Tack för att du finns, Petra. Det är verkligen fantastiskt. Gillar också den här spellisten hon gjort, En doft av sommar. Mm. 4, 5 stycken av Peter Eriksson låtar är det, nej? Ja, jo men det är det. Ja. Och sen Thomas Ledin, John Lennon, samma liga mannen. Ja, ja. Ja, hon är fan bättre än Thomas Ledin, kom igen. Ja, ja, fan. Och Marcus Westman, skicka lite mer. Ja, vi lär sig mer av det också, va? Ja. Skicka några grejer till, bara några. Ja. Tack för alla paketerna. Vi ses i nästa unboxing-video när den nu kommer. Det lär nog dröja ett tag. Nope, det kommer inte dröja, för här kommer den. Det här plus 2 stora kassar som står här, va? Mm-hmm. Fulla med paket och brev och allt möjligt. Får se många av dem som är från Marcus Westman. Ja. Det har varit många tidigare. Jag gissar typ 40% i alla fall. Ja, åtminstone. Kan vara med, vi får se. Och detta är ju då efter jag gjorde julkalendern, där vi hade med sådana här unboxing-bitar. Så precis, mycket av detta skickades in till den och vi hann inte öppna det för att de kom in för sent. Ja. Men okej, vi börjar med den här. Den är väldigt tung faktiskt. Jag vill se. En Janis, senap, skånsk. Jo. Det är sån riktigt stark. Mm. De är för jävla goa. Har man inte julskinkan, vet du? Ja. Mer senap. Mer senap. Slots. Jo. Sen har vi, det är också Slots original här. Ja. Och sen 2 filmer. Det är så här, du vet. Snacks till filmer. Ja. Nej, det är en bok. Ja. God jul. Här får ni en bra serie för omväxlings skull. Med vänliga hälsningar. En smiley bara. Det är då South Park. Och sen en bok som heter Skräp. Jag antar att om man läser den här så står det någonting om att man slänger inte saker. För det är ju inte bra och sånt. Det står här, släng inte saker för det är inte bra och sånt. Fan alltså, Mattias Hagberg, fucking... Ja. Drop some facts alltså. Ja. Här har vi då, jag antar att det är någon plan kanske. Aha. Det ser lite intressant ut detta. Jag ser, det är Wabu där ser jag. Oh. Ohoj! Det är typ så här från Dingos Inferno. Där är någon sån hårstrå här också. Jag vill se. Typ vem vill du se? Ja. Felix presenterar mot kanton och typ så här. Nice. Massa karaktärer från Dingo Pictures. Ja. Tack så mycket.
Det är Hopp, den filmen som blev en flopp. Men det är ju från regissören av Alvin och gänget, som man vet att det är fan kvalla. Alltså, det är riktigt bra grejer. Zathura, eller Zathura. Zathura är spännande. Kanske till och med lite skrämmande. Nej, då vill jag inte se men, den alltså. De skrev ju en parentes, Felix. Det kan man dölja. Nej. Barn inte ska höra. Barn kan ju inte läsa in en parentes. Nej, precis. Spännande specialeffekter, som man säger. Ja, jo. Spännande animation. Nu är det från Marcus Bestman. Det har ju legat här ett tag nu. Men... Delikata bollar! Tack så mycket. Bisma, kan du vara senap, Bisma? Kan du vara senap? Kan du... Ja. Oh, det är två filmer. Vem kunde ha trott? Oj! Okej, va? Okej, va? Okej, här. Vad är det här? Åke Ankas äventyr. Ursäkta, va? Vi har den på både VHS och DVD nu. Ja. Någon som häller upp en grogg till en hund där. Jag vet, ja. Får se, vi får kolla på detta. Så ja. Det är... ja, den verkar ändå jävligt intressant alltså. Ja, faktiskt. Okej, okay. Det är ju The Queen of Sheba's Pearls. Kommer du ihåg den här filmen? Ja, lite vagt att den finns. Den är på engelska. Starring... Helena Bergström, på engelska. Det var storsatsning där liksom. Hej Montefianton! Jag uppskattar alltid er härliga dialekt och ser er plågas av dåliga filmer. Här kommer en till Möghögen med er favoritskådespelerska. Hoppas ni inte har sett den ännu. Jag har faktiskt inte sett den. Nej. Och jag vet inte riktigt om jag vill. Den verkar fruktansvärd. Med vänliga hälsningar Jakob från Karlskrona. Tack så mycket Jakob. Se, det är Jag är i underjorden. Tjena grabbar, här får ni en riktig guldgruva till film. Hoppas ni får tid att göra en recension på den. Älskar det ni gör, ha det gött. Malin Appell från Hultsfred. Tack så mycket. Är det några brev här? Vi kan ta dem och tänka upp på raken. Ja. Så vad kan det här vara? Det är laminerat typ. Ett Pokémon-kort som... Ah, vänta. Det är ett Ysma Pokémon-kort. Du ser, hon har två attacker. Block Camera och Stink Attack. Jag antar att det är att hon... skiter att det luktar illa. Ja, tänk att du har 400 i attack alltså. 400 och sen 200 HP också. Ja. Det här är fan OP så in i helvete. Ja. Jag och mina bröder är uppvuxna i Vadstena, uttalas Vadstena. Ja. Så jag gjorde misstaget direkt. Sen ligger några minuters bilfärd från Omberg. Och vi älskar er nya julkalender. Sicket jävla bös. Vilket är den östgötska motsvarigheten till vilket jävla mög. Ja, jo. God jul och god fortsättning. Ja, god jul i efterskott också till dig Anna. Här har vi nästa som ser ut som det är något kärleksbrev. Jo. Och det står avsändare Helena Bergström. Ja, jag undrar om Colin Atley känner till detta, att hon skickar här. Vilket kärleksbrev till oss alltså. Ja, vi får se. En bild på Ysma här. Mm. Får se. Där det står, jag ska gräva ner alla Helena Bergströms filmer i min kattlåda. Mm. Så det, då gör det i alla fall nytta, Ysma. PS, kattlådan är säkrad. Jag ville bara skicka en varm julhälsning till alla er på Montefianton. Särskilt till Basse som är Skånes stiligaste kille. Oj, oj, oj. Det var ett kärleksbrev till dig, va? Ja, det var adresserat till mig. Ja, det stod faktiskt det. Ja. Så att, tusen tack för alla timmar av ovärderlig underhållning. Massa kramar, Jenny i Stockholm. Ja. Tack så mycket, Jenny. Tack så mycket. Det här är då Marcus Westman här. Det är en bild. What? Ska vi se, som jag ritar där. Det är en fot här och sån text. Ska vi se, ska läsa. Vem är det som har knutit mina skor? Måste vara trollen som trollbusar igen. Och ett troll som skrattar. Jag antar att det är jättens skor och så trollet här. Det här också kommer ju för sent. Det skulle ha till julkalendern, inte? Men ja, vi går vidare. Här har vi då en litet vykort. Har ni sett SVT:s julkalender Marias barn? Har du sett det, Lasse? Nej. Det har jag uppenbarligen inte sett ett helt avsnitt, för det skulle man inte klara. Ja. Det är typ den här tecknade kristna julkalendern som kom ett år. Den är... alltså, den går typ inte att titta på. Alltså. Nej. Fruktansvärt. För det var typ att många... kristna hade klagat på att det är för lite av Jesus i julkalendern. Och bara, okej, ni ska fan få. De fick ett ni ska få det nu alltså. Och det var den tråkigaste julkalendern som någonsin. Typ alla hatade den. Även om kristna var det här var skittråkigt. Men bara, ja, det var ni som ville ha det. Ja. Men okej. Okay. Det är svårt att berätta samma berättelse varje år. Det är ganska tråkigt också. Mm. Om man får påpeka det. Ja. Mm-hmm. Här är då en julklapp. Är det här då antagligen? Vad är det här? Vad är det för? Va? Dexcom G6-sensor. Jag har verkligen ingen aning om detta. Kan du lista ut? Vad är det? Man får tre stycken sådana i den tydligen. Det står ingenting. Nej.
Man ska ju veta vad en Dexcom G6-sensor är. Ja, ja. Det är inte det som är i, tror jag. Men alltså, jag har verkligen ingen aning. Aldrig sett det där innan. Sensor. Oj. Oj då. Vad är det i? Det är sån godis. Det är sån marknadsgodis typ. Och det är ju liquid snack. Slickar han upp det där. Mm. Visst man det här ska du få smaka sen. Liquid snack. Liquid snack. Hej Montefianton! Eftersom att ni får titta på så mycket skit jämt försöker jag väga upp med lite högkvalitativa karameller åt er. Tack så mycket du. Skickar också ett paket av min katts favoritgodis och hoppas Ysma gillar det också. Och skriv gärna vad det här är för någonting. Ja, för att, vad är en Dexcom G6? Detektor. Är det... Va? Tack så mycket. Kör vi vidare. Vi går vidare. Stilla natt, heliga natt. Det här är cancer. Kolla den. Kamelen liksom. Mm. Den har ju snortat något alltså. Ja, alltså det... Den mår inte bra. Sen har vi då Hello Kitty, Roller Rescue. Men det verkar vara mer grejer i. Vad fan är detta? Det är ett mynt. En gammal 10-öring. Vänta, va? Oj! Här är någon som har tagit... Det här är... Oj. Det här är inte snällt att göra. Okej. Det har stått från början. God jul och gott nytt år tillönskas av din farmor och farfar. Men det har strykits över din Alma och Felix. Så det är någons farmor och farfar som är, kanske Almas då, som inte är så glada när de ser detta. Sen är här någon manga-grej. Det står att det bara är smakprov. Varför var det här med? Filmen förresten. Det verkar intressant. För det är så här Jesusberättelsen. Fast det handlar inte om Jesus, utan det handlar om deras knasiga åsna. Det är den storyn jag alltid velat höra. Ja, den knasiga åsnan Abib, som alltid är pig på nya hyss. Viktig info också är att filmen startar automatiskt efter cirka 30 sekunder. Ja, man måste vänta först där liksom. Ja. Det är bra att de informerar om det, annars så det bara funkar filmen ens liksom. Så att det är mycket snällt av dem. Jag tänker också att det kanske inte finns en play-knapp någonstans bara. Alltså, var inte rädd, den går igång snart. Den går. Den kommer igång. Den bara laggar lite först. Ja. Så. Tycker Felix borde recensera skiten, men förstår om han eldar upp den istället. Ja, alltså jag var redan på väg, kan jag säga. Skickar också ett Hello Kitty-spel som jag köpte på ICA Maxi för 300 år sedan. Och eftersom att det inte finns någon free gift inside längre så får ni ett smakprov och en liten muta. Ja, det var den här 10-öringen då. Felix får också ett begagnat julkort eftersom att vi känner oss extra generösa så här i juletider. Tack så jättemycket. Det är ett brev och ett paket. Oh shit. Felix versus Wahabu. Och jag tror de talar för sig själv. Ja. Jag hoppas ni uppskattar teckningen som föreställer Felix som boxas mot Wahabu som slår honom nästan till döds. Till Suni tvingad att kasta in bajskorven för att avsluta matchen. Ja. Mm. Tack så mycket, Ville. Oj, det var... Oh. Hello Kitty! Ännu mer. Tomten har snuva. Ja, no, Hello Kitty. Ej, gadam alltså. Oj, kan det vara ett brev om film kanske? Nämen. Det var det. Dunderklumpen. Yes, det är Dunderklumpen. Det är ju den ju. Inplastad allt. Den här har vi inte. Jag tror inte det. Jag tror. Nej, jag tror inte vi har den. Mint condition, allting. Jo, ja. Den här är rätt så svår att få tag i, tror jag. Hej, Montefianten. Jag har följt er i snart 9 år. Jävlar är det. Och ni har gett mig min... Att ens går har följt oss i 9 år är fan sinnessjukt. Mm-hmm. Och ni har gett mig, min familj och vänner goda skratt genom åren. Det är kul att höra. Jag har pratat om den här filmen och streamat den i Montefianten-discordgruppen. Den har 7 av 10 på IMDb, men låt det inte luras. Det är troligtvis många som gillar den på grund av nostalgi. Men den är sjukt konstig med ett oroväckande budskap att man ska lita på en äldre gubbe när de vill att du ska följa med dem i utbyte av godis. Det är inte jättebra budskap, nej. Det är ändå förvånansvärt att många filmer som har typ lite sådana, typ så här, alltså inte exakt det budskapet så, men att det liksom så här, en del av storyn är bara, gå hem till den här random gubben som typ så här. Han var snäll och gav dem godis. Ja. Det var bara, är det en sån här komplott av alla så här fula gubbar där ute? Bara, ska vi ha med i filmerna så barnen tycker det är okej? Typ. Ja. Oh, I don't know. Jag vet att Felix inte har sett den för jag frågade han på en Q&A för ett par år sedan. Jag har också bokat in dig och Basse till elchocksterapi så ni kan glömma bort all trauma ni kommer att få när ni har sett den. Det var ju omtänksamt. Ja. Om detta brev kommer före jul, god jul på er och gott nytt år. Ni är bäst. Tack så mycket du. Mm-hmm. Tack så mycket. Här har vi den nästa. Isan. Åh, nej.
Jaha, det här är något sånt mordhot. Typ. Ja. Okay. Bara, ett mordhot. Ännu ett mordhot. Okej. Jag vet vad du gjort, Felix. Och så är det en bild på banan. Den skålen som är där. What? Och så är det samma banan också. Att jag... Det är skurken. Det är jag som är skurken i julkalendern. Ja, det är shit alltså. Jag är ändå exposed här alltså. Mm. Fan. Jag står på baksidan. Står PS, bra deal. 49,90 för bajsemojis. Ah. Vad har vi härnäst? Jo, ett paket. Med vad i? Jo, en film. Alltså, man blir lika alltså, förvånad. Alltså, ni överraskar oss varje gång alltså. Ja, alltså, jag tänker att någon gång kommer det inte vara en film. Ja. Dot och Valen. Ja. Jag har varit ett stort fan av er kanal ända sedan ni sågade min favoritserie Bionicle. Därför vill jag dela med mig av en annan av mina favoritfilmer, Dot och Valen. Filmen är verkligen inte bra, men det är något med den som gör att jag inte kan sluta tänka på den. Jag har sett den över 10 gånger nu, oh shit. Och känner att jag måste göra något för att kunna släppa den. Så snälla, recension eller inte, se den. Det är en upplevelse om inte annat. God jul och gott nytt år önskar Benjamin från Göteborg. Tack så mycket Benjamin. Ja, men får se om det är en upplevelse som du säger. Om du har sett den 10 gånger så måste det vara en spektakulär upplevelse. Nytt klipp där. Ja. Det är ett stort paket från Trollhättan står det här. Vad ryker. Det bara ryker. Så. Det tog sen någon sätt. Åh jäklar är det. Va? Här är ju en hel samling. Jag kan ju först är lite så här. Pokémon-kort, oöppnade packningar. Och här är något. Vänta, va? Pokémon... Glas? Ja. Ja, då har vi varsin sån nu. Ja, ta fram finporslinet när gästerna kommer. Kod Modern Warfare 2, där har vi den. Fan, som jag vill ta den alltså. Åh ja. Oh, nej, inte va? Den. Oh. Tyn katt. Ja, jag har sett den filmen. Är den bra eller? Nej, det är den inte. Inte det? Ja, men Kevin Costner spelar golf, tror jag det. Är det Jo, det är nu. Golfbanan. Ja. Mm. Den verkar inte jättebra. Nej, det är en sån typisk sportfilm, fast om golf. Mm. Titta, det verkar inte ta slut det där alltså. Ja, detta är nog det sista alltså. Oj! En sån gigantisk... Ja, ja, ja. Gigantisk Pokémon-kort med Turtwig. Turtwig är ju från typ så här, det är typ 4:e, 5:e generationen och sånt där. Ja, vi kan öppna de här du. Kom igen då. Det var länge sedan du öppnade en sån, men ser jag ändå. Det har jag inte gjort på... Det är nästan 20 år sedan jag öppnade den här. Shit. De är ju fel storlek, vad fan. Är det fel storlek? Det är inte rätt storlek. Jo. Nej. Eller de har bytt storlek. Nej, det är samma storlek. Man bara typ så här trodde att de var större när de var liten. Det är liksom fel proportioner. Alltså du menar på bilden är centrerad och sånt där? Nej, alltså hela formen på kortet. Ja, det har inte alltid varit så. Jag går ner och hämtar dem jag har i källaren, för de är äldre kort. Det här är viktigt nu. Men visst känns det som att det är lite off. Det är fel storlek, den är för bred. Bara några millimeter, men ändå man vet ju hur känslan är. Okej. Hittar du? Nu har jag varit ner i källaren. Mm. Och här är ett gammalt Ratata-kort. Är det fan samma? Yes. De har aldrig ändrat storleken på de korten. What? Aldrig någonsin. De har ändrat proportionerna inne i bilden. Ja, yeah, det är det de har ändrat. Men andra har de inte ändrat. För att det måste vara samma bakgrund. Jo, det så här, för att det ska matcha liksom. Mm. Jag trodde att jag var helt övertygad om att det var någonting. Nej, men först gången jag öppnade ett nytt paket, jag trodde också det. Mm. Men det är för att när man var liten så kändes de större. Men de här också, jag trodde det var större på dessa. Jag inte sagt ja. Det. Ja, nej. Det var ju så de kändes för. Va? Ja, precis. När man öppnade ett nytt paket, bara, fan, det är ju gigantiskt. Det var lönt att gå ner i källaren för det. Ja, de gör så. Ja, du vill inte ha dem då? Nej, det är lugnt. Tack så mycket för korten också. Mm. Så jag kan bara lägga till lite i samlingen. Ja. Nästa paket som nästan är öppnat redan. Lägger den julaklappar? Bert, den sista oskulden. Men den har vi på VHS redan va? Det tror jag. Hej Montefiantan Creations. Du ska veta att du har gjort underverk för mig, Milo. Med din humor och... Isma, vänta. Vad pysslar du med nu? Vad håller du på med? Vad gör du, Isma?
Det är en låda där. Ja, vänta, snälla, det gör så mycket ljud. Snälla du. Vi försöker läsa brev här. Vi tänkte att du kanske kunde recensera den här filmen. Jag såg den som liten och minns det som fruktansvärt dålig. Renodlat sumpmörk, som du skulle säga. Så har de ritat. Wow, för den är jag också. Ja, yeah, mycket fint. Tack så jättemycket. Ja. Isma. Isma, snälla du. Snälla, Isma, sluta, Isma. Snälla, lägg av. Isma, nej, snälla du. Vänd lådan. Det är det, det var typ sånt, du vet, julklappssnöre, alltså här, julklappssnöre. Mm. Nu under jul, hon har ätit så jävla många sådana snören. Det var ett tillfälle som det hade fastnat en skitlång sträng av det. Ja. Och så typ vaknade jag av att Isma skrek av smärta från när hon skulle gå på kattlådan. Och bara såhär, vad händer nu liksom? Då försökte hon skita ut världens längsta sån, så här. Och jag fick liksom, jag fick dra ut den och röven på henne. Det var fruktansvärt. Det skär ju, alltså det kan inte... Ja, yeah, det är inte bra. Så att Isma, gör inte samma misstag igen. Var inte dum i huvudet. Jag vill inte gärna behöva dra snören om din röv flera gånger. Oh. Vad glad jag blir när jag ser det. Är jag det vet så? Inte vad detta är redigt. Okej. Syn i fjärden då. Ja, just på, det. Blu-ray. På Blu-ray, så man har extra bra kvalle på den, ja. Sen har vi den på DVD. Ja, oh, såklart. Ja. Jo. På VHS också. Ja, jag tror inte det kommer, men det har han till på. Oh my god. Det är det där. Den här nere, vad kan du tro att vi har här? Oh, en DVD! En till! Åh, oh, den som köpt upp hela lagret. Och en till. Oj! Och en till. Ja, men herregud. Jag tyckte vi förstörde ju många där. Men då hade vi så här printat ut egna omslag och bara fejkat det, va? Precis. Det hade vi inte behövt göra. Ja. Är det en hammare då som man kan slå sönder de här? Sen... Det kan det fan vara, för den är ganska tung. Eller? Ja, ett terapiverktyg. Aha, okej. Okay. Det här kanske är ett mordvapen i någon utredning. Du får vara försiktig på sen. Ja, det är dina fingeravtryck som hamnar på den. Ja, precis. Jo. Oj, det var en hammare. Den är ny också, va? Ja, jag tror det. Den har inga blodfläckar på sig. Så att, kan vi hamra sönder dem? Yes. Oh shit. Har du en hammare, Felix? Nej, det har jag faktiskt inte. Nej, det är bra. Har du en hammare? Ja. Ja, men gud. Då har jag en hammare nu. Tack så mycket. Ja. Jag började faktiskt sätta upp en tavla snart, så det är nog bra faktiskt. Perfekt. Tack för dem. Tack så mycket. Det kommer vi definitivt kolla på allihopa. Ja, yeah, varenda en. Det kan ju finnas någon liten skillnad på någon av dem. Ja, det vet jag. Det är bäst att kolla. Faktiskt. Julen kan vara en stressande tid. Det är därför också viktigt att man kan få göra sig av med lite frustration. Så god jul, Felix. Sambon, jag tycker verkligen att du har gjort dig förtjänt av detta. God jul mot i fjärntan önskar Kim och Paula. Tack så jättemycket. Mycket, ju... mycket bra julklapp. Kan prova redan nu, ska vi se. Ja. Du, det kändes bra. Oj. Sen har vi ett litet julkort, tror jag. Tjena grabbar, Marcus Westman här. För någon dag sedan skickade jag ett kort där jag tipsade om julfilmen Livet är underbart. Nu kan jag säga att från den 17 december till den 16 januari 2022 så kan man se den på SVT Play. Det är för sent. Ja, det är för sent. Det var bara det jag hade att berätta. Ha det bra. Yes. Ha det bra, Marcus Westman. Tack så mycket. Har ni funderat på att recensera Desmond och Träskpatraskfällan? Den har vi hört. Vi har hört alla som den. Dem. De skickar med lite teckningar också. Har vi Kenneth och Morgan här först. Mög. Och sen ett överst. Kryss över. Ja. Mycket nice, mycket nice. Fick ni till. Sen ett nytt brev här. Ja, ah, vilket motiv. Väldigt mycket snö. Ja. Hej, jag skrattade så mycket så jag satte kaffet i halsen. Låg på golvet och nästan kvävdes. Och skrattade ihjäl mig i flera minuter. Ha. Ni är så himla roliga. Glad smiley. Ingen avstämmer. Och ingen kontext heller till när det var som man skrattade så mycket. Nej, det kan man. Det kan också vara det kan vara en sjuk diss alltså. Haha, ni är så roliga. Det kan vara. Jag vet alltså. Här har vi då några dokument här, va? Det vore kul om ni kunde göra en fortsättning på Dingos Inferno. Alltså en strid mellan Wabus kusin. Och Felix. Och sen skickar han då med en teckning på Wabus kusin från helvetet där. Ja, vad fint. Och han skickar med en Downton Abbey. Det är det. Shit, från Amelia. Ja. Nice. Riktigt. Kvalitetsstämpel där. Det är mycket bra. Och sjung med. Ja, yeah. Jag vet inte. Vi får se vad det är för någonting. Ja. Nej, som inte, ta inte saxen. Jag vet att du gillar inte syna i fjällen heller. Men nej. Ta inte... Begå inte självmord, menar jag. Nej. Okej, från Marcus Westman kommer en liten julhälsning här. Nej. Det är... Oj! What? Jag såg vad det är. Oh, det shit. Det är det. Atlantis 4. Oh, den nej. Den här har jag försökt få tag i. Jag har inte lyckats. Jag hittade typ en sån här nedladdningskod eller någonting som man inte vet vad man ska använda ens.
Det är Atlantis detta... 4. What the fuck? Ja, 4 eller 5. Jag kommer inte ihåg vilken det är. Det kan vara, det är på det här luftskeppet, då är det nu 5, tror jag. Kommer vi ju definitivt göra någonting med. Jo ja, jo ja. Va? Okej. Okay. En egen ritad Digo Pictures. Det är prinsen av Egypten igen då, ja. Ja. Originalet brann upp under en exorcism. Welcome to hell. Oh, där har vi den. Det klassiska omslaget. Klassiska designen där alltså. Jo ja, Digo Pictures designen. Ja. Älskade DVD:n så mycket att jag repade den. Men brände en kopia med svensk kör som ligger i fodralet. Så att det funkar väl. Ja, ja, men ja, det kan du göra. Var en bra lösning ändå alltså. Jag tror du känner igen det här om du läser på omslaget där. Åh oh, nej, vänta. Numbers have an end, scientific truth. Ja. Så heter han Simon. Nej, Mohammed Ababu. Ja, jo. Det är en på våra streams som skriver det typ ändå väldigt ofta. Ja. Typ så här. Droppar en superchat ja. Med det. Numbers budskapet. Have an end, det budskapet. Ja. Vi fattar fortfarande. Jag har inte ens typ så här tagit mig tiden att googla. Nej. Vad det skulle betyda. Spider. Det är bara spider. Det är spel. Man spelar som en spindel. Det här är dock, what the fuck? Kolla på omslaget dock. Det är en spindel med en pistol. Yeah. Liksom, va? Vad är detta? Hagelgevär. Ja. Mm. Alltså, det här vill jag fan köra. Ja, alltså, va? Och det står bara på tyska på baksidan. What the fuck? Sen har vi ett tidningsurklipp. Vadå? Det är från Marcus Westman. Åh, Marcus Westman! Oh shit, Marcus bilder har setts av hela Sverige. Överlycklig. Wow. Han skickar in bilder. Ja, det, alltså, han tar ju bilderna till alla så här vikort som han skickar in. Just det. Efter 5, Sverige idag och bingolotto. Marcus Westmans bilder har flitigt visats både på SVT och TV4 de senaste åren. Trevligt! Ja, yeah, nice. Kul att höra. Ah. Ben 10 till PlayStation. Yes! Åh, jag är så glad! Ja. The Void. Skräckspel, typ. Från 12 plus. Från 12 plus, tydligen. Mycket naket det spelet, va? Eller halv, som alla 12-åringar. Ja, de vill ju, men... Får inte. Nej. Vi kör vidare. Tack så mycket för det. Yes. Men, vad är detta? Världsmästarna. Från de Nordic Soft Sales. Verkligen det mest generiska omslaget. Någonsin. Oj. Vad är det? Va? Det är alla vartecknade. Okej, oj. Ja, va? Det är någon som har suttit på en... Suttit på en chokladboll som har torkat den. Visst, men den kan du få. Det är bara katter inte kan äta choklad. Men alltså... Hej Montefianton. I över 7 år har jag tittat på er kanal tillsammans med mina bästa kompisar. Jag brukar alltid köpa kladdkaka och spela upp ett maraton med era video. Som tack för hundratals timmar gratis underhållning vill jag tacka genom att skicka en pepparkaksboll. Det är vad ni är klart värda. Som är sönder tyvärr alltså. Ja, någon har suttit på den alltså. Ja. Men tack ändå. Tack för alla skratt ni gett oss över åren och övervikten från kladdkakan nu alltså. Ja. Hoppas vi ses på er turné, Matte A. Ja, yes. Hoppas jag med. Tack så mycket Matte A. Skulle bett på snor och inte sitta på den här dock. Ja, ett nytt ledigt brev. Tjena grabbar, men det är inte från Marcus Westman. Va? Nej, det finns fler som använder tjena grabbar. Jag tänkte kolla med er om det finns en möjlighet om ni kan recensera en annan julkalender. Som till exempel Sunes jul eller originalmuseet på Greveholm från Filip. Just nu har vi ingen lust att göra en till julkalender. Alltså. Nej. Vi får se. Vi får någon se. Gång i framtiden kanske. Här i alla fall har vi lite riktigt nice det fanart. Fanart. Ja. Morgan Månstråle och Leffe där. Och här är mer. I Dark Morgan också, som ska ja. Skita Sine, tror jag det är. Det är, ja, men det är fint. Ja, riktigt konstverk det där. Jag har ett nytt vikord från Marcus Westman, du. Shit. Eftersom ni gillar roliga låtar tycker ni borde lyssna på Gunnar Bunkers version av Till Havs. Ja, tyvärr. Gunnar Bunker finns inte längre på Spotify. Nej, inte Gunnar Bunker! Fan. Jag som har, det alla mina spellistor är bara Gunnar Bunker, så det är kört nu. Alltså. Okej, här har vi ett par brev kanske. Här fick vi plötsligt stanna för att någon av oss skulle iväg på någonting, jag minns inte riktigt. Men vi filmade vidare en annan dag. Ja, då är vi här på Spassan. Lite sämre ljud, men vi ska ta de sista paketerna. De där först, då de öppnade sist, men som inte hann med. Hej Montefianton! För några år sedan åkte jag och min familj till Göteborg
Och jag hade laddat ner hela När kalsarna sover recensionen på min dator. Och då ville min lillebror också börja kolla på er. Sen dess har vi alltid kunnat bonda över en kanal. Hela Lisebergsvistelsen gick ut på att hitta scener från kalendern. Ja, det är nice. Det är också tack vare er som jag har fått motivation att följa mina drömmar inom citationstecken och försöka bli regissör efter gymnasiet. Nu går jag sista året och 5 år senare har jag lika mycket glädje att plocka ut från er kanal. Det är kul att höra. Tack för det ni gör och för att ni är så bra på det. Med vänliga hälsningar, Malin. Tack så mycket, Malin. Och tack för att du kollar fortfarande. Och här också en bild på Ysma här. Ysma, nästan. Oh shit, du. Det här är som good shit alltså. Du ska få se, alltså. Du ska få se. Det är en sån här, hans favorithits. Ja, den är väl inpackad. Han har ett helt paket som plastfolie. Det är nu faktiskt ett helt paket, du. Ja, här kan man ta ett tag. Alltså, du har ju plastfolie som räcker att vara över. Ja, det var då. Herregud. Två timmar senare. Ja. Det är väl lite så miljövänligt också, tror jag. Ja. Alltså, tar aldrig slut. Det börjar se slutet på den här. Alltså. Ja. Så ja, vad var det då vi fick? En tom CD-skiva. Vi fick all den här. Allt detta fick vi. Ja. Plus då Marcus Westmans julfavoriter. Oj, oj, oj. Shit, man är spänd. Jag tänker, vi öppnar den sista här. Sen lyssnar vi på detta. Avsluta med det. Har vi den näst sista då? En box med mög. Ja, det är nu bara random mög. Kallat mög. Lite blandat där, va? Jo, den här känner jag fan igen, du. Det är ju Colin McRae's rally. Den har jag kört. Shit, en liten. Alltså. Det är någon som spelar gitarr. Ja, oh, det är ett brev. Okej. Okay. Här får ni gris i säck med lite mögspel. Ska vi se. Vi har Tomb Raider, Angel of Darkness. Oh, det är ju den sämsta. Alltså den är allmänt känd som den sämsta. Ah. För de skulle göra någon sån här stor open world och så fick de inte det att funka. Så de fick dela upp det i så här 100 olika banor per bana. Nej. Liksom, med laddningstider mellan varje. Och det är typ alla gatorna helt tomma och så. Ja, men, så ja. Verkar sad alltså. Det ja. Inte så bra. Sen har vi Tom Clancy's Rainbow Six såklart. Sen har vi, det här kommer inte gå att spela. För detta är en sån iToy Play Sports. Man måste ha sån iToy, alltså en kamera. Sen har vi STCC, Swedish Touring Car Championship. Ja. Alltid drömt om att köra i STCC. Och, nej det, oh, det är fel FIFA. Det är FIFA 0-0. Det ska vara FIFA 02 ju. Ja, eller hur? Och sen har vi då bara en del här där det bara är mög. Där är kniv och gaffel. Sen som man får med sån, du vet, plocksallad. Ja. Oj, okej. Okay. Här är 2 korkar. Oh. Det här, lite oklart vad det är. Men tack för den. Oj, där är en sån cityhus man kan ta vagn. Ja. Oh. Här är en påse med skit. Jag tror inte det här är från någonstans, ett nudel. Ja, nudelkryddor. Ja, detta är också nudelkryddor. Tack så mycket för dem, för det random möget. Ja. Har vi ett brev också? Jag har tittat på er väldigt länge och tycker att Felix recenserar är så jävla roligt. Därför så vill jag gärna föreslå att ni recenserar Vi är bäst. Och Det sjunde inseglet, ja den kan bli svår. Jag ser fram emot en turné och hoppas att ni har det bra tills dess. Hälsningar Moa. Tack så mycket, Moa. Och här är också en bild på Ysma. Och där ser man också att hon har absolut gehör också. Ja, fin referens där alltså. Tack så jättemycket. Nu avslutar vi med lite skönsång här. Precis, jag tänker att Marcus Westman sjunger på den här. Ja, det man hoppas liksom. Play. Det är samma snubbe som har varit med på alla andra Marcus Westman-skivor. Ah. Det är han var ju med det förstår jag, vänta lite. Emil... Eminem, eller? Ja, ah, det är i Lundberg, ja. Assergård, eller? Ja, du kommer ihåg den här. Ja, tyvärr. Ja. Som har gjort en jullåt också, tydligen. Ja.
Ja, spännande. Vi går vidare. Ja. Rocking around the Christmas tree. Huff! Alltså det är bra grejer du valde här alltså. Och på den noten så avslutar vi den här unboxing-videon. Ja. Som typ är den sista. Vi kommer ha postboxen öppen fortfarande ifall någon skickar in någonting. Men vi kommer antagligen att öppna det inte i en video utan bara när vi får grejerna. Precis. För vi får för mycket grejer när vi gör sån här unboxing-video och vi har varken tid att kolla på allting vi får in eller ens klippa de här videorna. Nej. Så att så hittar ni något riktigt spektakulärt så får ni fortfarande skicka in om ni vill. Det är inte för vissa blir inte lika spännande då. Nej, det är det. Så att, tack för att ni kollat. Vi ses i nästa video.